Jag heter Hanna-Lena Ainonen och jag jobbar här i Torneå och Haparanda som gränssamarbetsutvecklare. Och det betyder att det är mitt jobb att se till att både Torneå stad och Haparanda kommun, som har mycket samarbete med varandra, har dialog, har sina regelbundna möten, olika projekt. Ja, allt som tillhör det vardagliga samarbetet här. Till exempel att vi jobbar jättemycket med trafik nu för tiden. För om 2 år ska tågen rulla igen över gränsen från Finland till Sverige. Och mellan våra städer finns en jättegammal järnvägsbro som ska nu renoveras och elektrifieras. Så vi väntar också att persontågstrafiken kommer igång om 2 år. Sen jobbar vi på Kukkolaforsen som ligger cirka 20 kilometer norr från Torneå och Haparanda på båda sidor av gränsälven. De har en mycket gammal tradition, fisketradition som heter hovning på svenska. Och den har vi nu sökt som kandidat till Unescos täckning över immateriella kulturarv. Vi har också ett gemensamt museum här, Tornedalens museum, som ägs av båda städerna tillsammans och har jättemycket samarbete till exempel med skolbarnen på båda sidor av gränsen. Sen har vi mycket projekt inom infrastruktur. Vi bygger vår stadscentrum tillsammans, att det blir olika parkområden. Det finns äventyrsgolf, parkour, park och sådana här saker som man gör tillsammans. Och där brukar vi ha evenemang, till exempel på vintern. Nyårsfestet Happy New Twice, för vi har ju 1 timmes tidsskillnad här, så det använder vi förstås, att vi firar först in det finska nya året och sedan 1 timme senare det svenska nya året. Jo, språk i samarbetet, det är jätteviktigt här. För vi har ju ett avtal om gränssamarbetet och där finns det stadgat att vi ska använda svenska och finska i vårt samarbete, som betyder då att till exempel alla mötesdokument, protokoll och kallelser så har vi både på finska och på svenska. Det är jättemånga personer här som i Haparandas sida har finska rötter och kan använda finska och kan också meänkieli. Och meänkieli är för oss på finska sidan är det en dialekt, men sedan på svenska sidan är det ett minoritetsspråk med egen grammatik. Och det är alltid någon som hjälper till om till exempel en finskspråkig får svårigheter med något svenskt uttryck eller tvärtom. Man kan säga att största delen av alla som jobbar här i Torneå kan svenska på ganska bra nivå. Att de åtminstone förstår. Och sedan de som har arbetat en längre tid, så de har liksom övat på och funkar jättebra på svenska. Och det är samma sak på svenska sidan i Haparanda. Att många kan finska. De kan inte skriva så jättebra, men de kan prata. Och det liksom räcker i våra samarbetssammanhang. Utmaningar finns naturligtvis också. Det går inte alltid som på ett strömsö, som man säger. Att det är just den här tidsskillnaden är en utmaning. Och sen också en liten utmaning är annorlunda tidtabeller, till exempel i politisk beslutsfattning. Och i valtidtabeller, att det är alltid när Finland har haft kommunvalet, så det är 2 år, så har Sverige att det byts liksom, grupperna byts ganska mycket. Så där måste man alltid fundera på att hur gör man med kontinuiteten, att alla nya som kommer in får tillräcklig information och lär känna varandra. Och sen den största utmaningen är kanske att vi har ju vissa sådana här gränshinder.
att man måste lösa många saker om du till exempel bor på finska sidan och jobbar på svenska sidan. Allt med skatter och hälsovård och försäkringssaker och såna här. Och nu speciellt under pandemin så märkte man att då om gränsen stängs så då blir det väldiga problem här. Och en utmaning var att få beslutsfattarna i Stockholm och i Helsingfors förstå att vi har ingen gräns här mellan länderna utan vi lever vårt liv här som i en och samma stad.